Patrik har ju växt upp i den här miljön. Så vi har båda två haft en insikt i restaurangbranschen väldigt, väldigt länge. Vår farfar bedrev ju restaurangverksamhet också. Så vi har det i blodet liksom. Vad såg vi en klassisk restaurang? Så det mesta man kommer hit och äter, det känner man igen. Man har hört det förut, det har funnits i Vassås historia. Eller så är det någon känd kock som har lagat en gång i tiden. Så många rätter, franska, ibland svenska rätter. Med en liten förändring kanske, därför att vi lever ju i nyare tid. Liksom. Och det gäller ju både förrätter, varmrätter, dessert. Det som gör oss unika är att vi har två menyer. Dels en à la carte med franska inspirerade rätter. Och sen så har vi dessutom en full skaldjursmeny med allt från franska ostron till havskräftor ifrån Grebbestad. Och vi serverar här in i en gammal krogmiljö som vi vårdar ömt. Så att till och med tapeterna här ser likadana ut som de tapeter som jag hittat. Vi har sett bilder från 20-talet här. Så vi försöker bibehålla den här atmosfären. Och hålla, vi tar ett steg framåt och försöker hela tiden följa trender men samtidigt ta vara på tradition och historik.